Välkommen till Skrivradion och detta avsnitt som kan ses som en uppföljare av serien Bokskriver, processen som har gått de senaste avsnitten. Idag så är temat författarmentalitet ett begrepp som jag har myntat själv eftersom jag ser att det är ett viktigt ämne och det behöver pratas om. Välkommen till Skrivradion jag gör den för dig som älskar att skriva, så som jag gör. För dig som vill inspireras och lära dig mer om skrivandet och vad det innebär att ha ett skrivande liv. Jag går upp varje morgon för att hjälpa fler människor att skriva sina böcker, överkomma sina motstånd och hitta skrivglädje. Det bästa jag vet är att se en gnista av hopp om att man kan tända sig någons ögon. Mitt namn är Jeanette Nemi och mitt företag heter Kreationslotsen. Nu börjar vi! När jag frågar författare efter den största utmaningen i deras skrivande så kommer svaret snabbt. Det handlar om att skapa sig själv tid och utrymme att skriva och det handlar om att tro på sig själv och sitt skrivande. Även texten, faktiskt. Och det här är anledningen till att jag gärna pratar om författarmentalitet. Det är viktigt att vara medveten om de svårigheter man har för att kunna möta och hantera dem. När det kommer till uttrycket jag har inte tid så är det ju rent krast och om du ursäktar uttrycket, rent bullshit. Och det här säger jag inte för att förminska dig på något sätt och förminska det som du lever i. Men det är, det är så. Är du en person som ser glaset som halvtomt eller halvfullt och hur ser du på problem? Är det besvärliga hinder eller en uppgift som kräver kreativitet och uppmärksamhet för att lösas? Det finns inget som är rätt och fel i det här. Det är bara olika sätt att vara. Och de har båda sina för och nackdelar. Det som är viktigt att veta är att den approach du har som person i allra högsta grad kommer att göra har att göra med dig som författare och med vilken lätthet du kommer att klara av ditt skrivprojekt. För det är ett projekt att skriva ett bokmanus och det kräver att du ordnar ditt liv så att du har tid att skriva. Du behöver därför lära dig att prioritera det som är viktigt för dig och vila i att allt inte kan göras samtidigt. Det är inget nederlag att säga just nu vill jag prioritera andra saker än att skriva. Det är ett nederlag att säga jag vill skriva min bok men jag har inte tid. Jag kommer aldrig att klara av det. Alltså att, att, bara, att, att inte ens ge sig chansen att försöka. Säg då heller redan från början jag ska inte skriva min bok nu. Jag ska göra andra saker nu. Var ärlig med dig själv. Det här är superviktigt. Jag hör ofta författare säga om jag hade förstått vilket arbete som låg bakom skulle jag aldrig ha gett mig in i det här. Så ibland är det förstås bra att inte förstå vidden. Och så här är en del av oss. Om vi inte ser problem och hinder så kan det vara lätt att säga ja, det vill jag göra. Och Så kastar man sig in i det och sen upptäcker man att oj, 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 det här var ju mycket mer än vad jag hade tänkt mig. Du har säkert upplevt det i något fall, om det är av den typen. Det här är ju ingenting som är specifikt för just bokskrivande utan det här händer ju hela tiden. Och, men de allra flesta räds nog hellre arbetet istället för att förverkliga sina drömmar. De ser kanske inte arbetet som glädjen att skriva till exempel eller uttrycka sig och skapa utan de säger istället jag kan inte skriva. Jag kommer aldrig klara av det. Det är ingen vits att ens försöka. Och I det här fallet så är det ju lite andra strategier som behövs. Man kan ju istället behöva använda sig av tekniker som gör att man delar upp processen i mindre bitar skapar tydlighet för sig själv och för texten och kreativ glädje. Det, det här med glädjen och lusten är ofta någonting som jag kan tycka negligeras. Det, det är väldigt viktigt. Även om det är svårt så är det väldigt viktigt att få känna eh, skapa glädje. Det som vi brukar prata om med flow till exempel det, det kommer ju inte utav, eh, av sig självt på något sätt. Utan det, det tillfället kommer utifrån att vi har en utmanande uppgift som är greppbar men ändå tillräckligt svår för att vi ska lägga allt vårt fokus där. Så det här är viktigt, vilken typ av inställning du har till ditt skrivande. Och har du nu inga problem så är det ju nice, naturligtvis. Grattis, det är toppen. Uh, uppmärksamma gärna hur du, vilken approach du har och fortsätt. Kommer du av banan någon gång så vet du också vad du ska använda för att få upp dig igen på den berömda banan. En annan sak som hör till författarmentaliteten är att du behöver ett stort mått av tillit. Förstå att den kreativa processen att skriva ett bokmanus inte är en rak linje. Det pågår i ditt övriga liv och det kommer att gå upp och ner. Ibland är det svårt, ibland förvånansvärt lätt och ibland frustrerande. Och ord som ”ge upp”, ”platt” och ”dåligt” börjar dyka upp. Det här hör till. Du behöver ha tillit till processen. Det ser ut så här. Allt är i sin ordning, allt är som det ska. Om du bara fortsätter så kommer det att lösa sig. Så det du behöver göra är att lyssna till din, den röst inom dig som är större än dina tankar. Det kan låta lite flummigt, men det är viktigt. Den är större än dina tankar. Den där som känns i kroppen när du, är, när du vet att du är nåt på spåren. Det kommer att vägleda dig in i ditt skrivande. Våga prova är viktigt. Våga skriva dåligt. Det krävs massor av skriven text innan du lär dig ditt nya hantverk. Så vänta inte med att skriva utan våga prova och våga skriva dåligt. En sak till vill jag ta upp när det handlar om författarmentalitet. Vi kan hålla på ganska länge på det här temat. Det här är självsabotage. Du kan höra mig ha pratat om detta i, eh, om bokskriva sabotörer i flera avsnitt av skrivradion. Har du inte gjort det, gå gärna tillbaka och lyssna. Det finns också massor av artiklar på bloggen. Det handlar om olika tankar vi har som saboterar för oss. Som till exempel perfektionisten som tills ser till att vi slutar skriva eftersom det inte är tillräckligt bra. Kanske känner du igen dig i det? Det här är jättevanligt. Eller splittraren som bara massor idéer och börjor men det kommer aldrig till avslut. Du vet om du är en sån för då har du massor av börjor i din dator. Eller en av mina andra favoriter, prokrastineraren som ser till att du skjuter upp skrivandet gång på gång. Och då blir det ju ingen bok skriven. Den har jag själv använt mig av precis som de andra. Jag sköt upp mitt skrivande, det finns också att lyssna på i i. Ända tills jag blev 37 år. Faktiskt. Så att det går. Och det finns de som har skjutit upp det ännu längre. Så bestäm dig för att det är dags om du tillhör den gruppen. Om du känner att det är dags att skriva den där boken nu. Det här kan du också läsa om i en antologi som jag skrivit tre kapitel i. Den heter “Skapa ditt drömliv hur självsabotage blir självhjälp”. Och Där finns det många fler. Jag tror att det är uppemot en 30 olika självsabotörer vi tar upp i den boken. Och Jag har skrivit då de här tre kapitlerna om de här tre som jag just har nämnt. Perfektionisten, splittraren och prokrastineraren. Och allt detta och mycket mer menar jag när jag säger författarmentalitet. Jag hoppas att det här avsnittet har gett dig en inblick om vad det handlar om och kanske att du har fått en känning av att, du är, att, det, att det är någonting som du känner igen dig i som du kanske vill djupdyka i. Och Då är du varmt välkommen att göra det på bloggen i skrivradion eller i den här boken att skapa ditt drömliv. Du hittar allt sammans på kreationslotsen.se. Författarmentalitet är alltså alla dina tankar som leder till beteenden som gör att du lyckas eller inte lyckas med ditt skrivprojekt. Och jag vill att du ska lyckas. Så Därför fortsätter jag att prata om författarmentalitet. Och jag kommer också att göra det på bokskrivarfestivalen. Och, eh, du som inte har hunnit med att komma in i bokskrivarfestivalen eh, så är det inte för sent än. Bara klicka in i Facebookgruppen skriv öppen grupp så kan du ta del av allting i efterhand. Så, det var dagens avsnitt av skrivradion. Jag hoppas att du har fått med dig någonting viktigt och jag ser fram emot att höra av dig på något sätt om du behöver hjälp med detta. Så, nu önskar jag dig en riktigt skön skrivtid fram till vi hörs i nästa avsnitt. Hej då! Du har lyssnat till Skrivradion med mig, Jeanette Nier med Kreationslotsen. Vill du vara säker på att inte missa något avsnitt av Skrivradion så skriv in din mailadress på www.kreationslotsen.se skrivradion Har du förslag på ämnen som jag ska ta upp eller personer du vill att jag ska intervjua så går det fint att mejla skrivradion